Ja, men jag tar till mig det. Jag tar till mig det. Framförallt det med informationen är ju väldigt viktigt då. Jag är väldigt stolt över att den här regeringen faktiskt har öppnat upp för internationell abort. Det vill säga att kvinnor som bor i länder där det är förbjudet att genomföra abort kan komma till Sverige och genomföra abort. Jag är väldigt stolt över att man klarade av att göra det. Liksom, jag tycker att det har hänt väldigt, väldigt mycket i mitt parti. Om vi tittar på hela paketet med sexuell reproduktiv hälsa och rättigheter. Just nu så är det ju att följa utredningen för att se vad som händer när det handlar om surrogatmödraskap och när det handlar om assisterad befruktning när det inte är någon av föräldrarna som har gener i detta. Det finns ju väldigt många nedfrysta ägg som är befruktade som skulle kunna användas av andra barnlösa par. Och den frågan utreds ju också. Så att det är många frågor som är på tapeten just nu. Men globalt sett så är det ju naturligtvis att bekämpa mödradödlighet och att värna rätten till abort. Jag lär mig att Moderaterna är dåliga på 06. Och sen har jag lärt mig en hel del faktiskt. Och framförallt så tror jag att vi behöver, dels så tar jag med mig att vi behöver informera om rätten till att genomföra abort om man är internationell, behöver i abort och det, man kommer från ett land där det är förbjudet. Så den tar jag med mig, informationsfrågan. Och så tar jag också med mig frågan om vikten av att faktiskt igen prata med landstingen om vikten av ungdomsmottagningar.